Det är en ålder. Jajamän. Det luktar fan gott. Det luktar alltså. Riktigt gott alltså. Det luktar hopp. Ja. Oj, vilken intressant doft det var nu. Vad luktar det? Men nu luktar det faktiskt fis. Ja. Är du lite sugen på att stoppa det i munnen nu? Nej. Okej, okay, du gör det. Ja. Kolla, det är inte så starkt. Det går inte. Det är jätteäckligt! Jag kommer att stå här! Oj! Jättefint! Oj, jag vill kameran. Ja, det gör lite ont. Jag tänker att det är värt det. Det är hemskt. Jag skulle vilja ha en förklaring på varför flugorna är så närvarande. Det är rätt gott ändå. Ja. Elan går, sjungnoffar alla lej. Och den som inte helan tar den heller inte halvan får. Elan går. Nej, det här var fan inte gott. Var det inte det? Va? De har flyttat på sig. Det förväntas om det. Det här var inte gott. Alltså smaken, det var inte gott. Närheten av lukten. Jo. Var det inte gott, säger du Niklas? Nej, jag är faktiskt besviken. Det känns lite motigt när jag äter. Ja, det kan lukta, det kan bli exakt samma doft. Ja. Men beroende på våra förväntningar så har det liksom olika sätt. Och, du vet, jag tog ganska lite. Mamma och pappa hade köpt så här jättenice ost. Och så jag tror inte jag vill ha mer. Att, du vill inte ha mer? Nej, det är inte sådär med det tonfallet, utan det var såhär... Tack! Det är ju rätt intressant. Alltså, det var verkligen, det var inte äckligt. Men jag tycker det smakar bajs också faktiskt. Tycker du det? Ja. Jag har inte smakat bajs. Hoppar alla lej.